Flyttfåglars navigering En majoritet av världens alla fåglar är flyttfåglar. Ju större skillnader ett områdes klimat har mellan olika årstider, desto större är andelen flyttande fåglar i området. I Skandinavien, med sina stora klimatskillnader, är alltså andelen flyttfåglar hög. Man uppskattar att cirka 90 procent av Sveriges fågelpopulation flyttar till mildare klimatzoner utanför Sverige. Det innebär att cirka 450 miljoner fåglar lämnar Sverige varje år. Hur fåglar lyckas navigera så bra och hitta tillbaka till samma plats år efter år är något som länge fascinerat oss människor. Redan på 300-talet före Kristus skrev Aristoteles om flyttfåglar. Sedan dess har åtskilliga naturvetare, zoologer och ornitologer både studerat och beskrivit fåglars långväga flyttmönster. Än idag vet vi inte exakt hur flyttfåglar navigerar. Dock vet vi att fåglar har en förmåga att agera utifrån sinnesintryck som vi människor aldrig upplever. Man vet att fåglar använder sig av flera olika kompassystem. För att hålla kursen kan de använda sig av solen och månen, av stjärnbilderna och av jordens magnetfält. Men även av polariserat ljus och ett visuellt minne av geografiska kännemärken som kustlinjer, åsar och åar. Landmarken verkar ha en viktig funktion, speciellt i närområdet av häckningsplatsen eller övervintringsområdet och under inflygningen till landningsplatsen. Även hörseln och luktsinnet verkar ha betydelse för flyttfåglars navigering. Hörseln är annorlunda beskaffad hos fåglar än hos människor. Exempelvis kan fåglar uppfatta mycket låga frekvenser som kan röra sig långa sträckor dessa lågfrekventa ljud skulle då kunna ge upphov till ljudkartor som markerar kustlinjer eller bergsryggar. Tidigare trodde man att fåglars luktsinne inte var särskilt väl utvecklat. Idag tror man tvärtom att fåglar kan ha en doftbild av sin uppväxtmiljö inpräglad i hjärnan.